Som forskare så är man väldigt metodisk och duktig på att lösa problem. Läsa på vad andra har gjort och bygga vidare på befintlig kunskap. Jag skulle vilja säga att samarbete med högskolan ger oss andra infallsvinklar. Och det är ju även att skapa ett nätverk till högskolan men även till de företagen som kanske är med i projekt som man medverkar i. ITH är en jätteviktig spelare för Sverige. Vi är ju en av de allra största utbildare av ingenjörer. Alla våra forskare, alla våra lärare, alla våra studenter har den här kopplingen till näringslivet. Vi är sprungna ur den här kontexten att vi finns till för att det fanns ett behov. Det finns en genuin önskan från både högskolans sida och från arbetsgivarnas sida att hitta olika sätt att samverka, att göra saker tillsammans. Sen tror jag det gör hela bygden mer attraktivt att ha en högskola på plats. Att hela Jönköpingsområdet blir en mer attraktiv plats att flytta till helt enkelt. Det är ju naturligt också att vara den mötesplatsen och kunna få både företag, studenter och andra individer att samverka. Det som särskiljer just Jönköping är ju just förankringen i det lokala näringslivet. Vår möjlighet att påverka utbildningarna, att få delta, att få bidra till innehållet i utbildningarna. Det är ju precis det som legitimerar vår existens. Vi forskar på de utmaningar som samhället har. Vi bygger broar både inom lärosätet, mellan olika akademier och kopplar oss an industrins utmaningar och självklart industrierna. På så sätt så skapar vi en samhällsnytta. Kreativiteten liksom sprudlar när man får olika infallsvinklar från olika företag eller individer. Så det tror jag är ett viktigt element för en stads framtida utveckling. Idag har vi över 100 industripartner i våra projekt och det i sig är unikt nationellt. Det är en spännande tid, en utmanande tid men också en stor tillfredsställelse att jobba i en sån förändrad miljö faktiskt. Vi har fått en internationell akkreditering, Accreditation Council for Entrepreneurial and Engaged University. Engaged University, det innebär ju att man engagerar sig och man vill bidra till samhällsnytta. Akkrediteringen kommer ju att förenkla för våra forskare. Det är ett kvitto på att det vi gör är väldigt bra. Det är ju en kvalitetsstämpel och det visar att vi är på rätt spår. Vi är otroligt stolta för den här akkrediteringen. Det kommer säkerligen öppna nya dörrar.